Det verkar vara rutin för den här tjejen att häva ur sig onyanserade sexistiska påståenden. Nu efter att det har skett sexuella övergrepp och våldtäkt på en musikfestival där hon framträdde så skriver hon om hur mycket hon hatar killar. Hatar, hatar, hatar. Men jag hatar inte Sara Larsson. Jag har bara aldrig sett henne skriva något särskilt smart eller originellt. Det enda hon har gjort i princip är att kopiera Hitler och byta ut judar mot män. Den största skillnaden mellan Hitler och Sara Larsson är att Hitler inte har pattar. Och för den delen, du hatar inte killar. Du hatar utländska killar. För det är i princip bara utländska killar från MENA-området som ägnar sig åt den där sortens gruppövergrepp. Har du inte läst polisens rapporter? Har du inte läst Brås rapporter om överrepresentation? Ja men, kolla bara på Finland. De har också musikfestivaler. Men inga sexuella övergrepp där. Jag antar att det beror på att det inte finns några vita heterosexuella män i Finland som kan förtrycka kvinnor. Så att, du är ju rasist. Nyligen satte Nyheter 24 ihop en lista av Sveriges mäktigaste unga. Och nummer ett på listan är tjejen som skriker allra högst om hur maktlösa kvinnor är. Och i detta förtryckande patriarkat vi kallar Sverige. Om något som Sara Larsson säger vore sant så hade hon inte varit med på den här listan. Faktiskt så utgör kvinnor och invandrare en betydande del av den listan. Samtidigt som man pratar om rasistiska, sexistiska strukturer i bakåtvända Sverige. Det finns fler män på botten än vad det gör på toppen. Sara Larsson har sagt väldigt extrema, korkade saker gång på gång. Men jag tänker inte ens gå igenom det, för det är egentligen oviktigt. Jag ser inte ens Sara Larsson som ett problem. Jag ser henne som ett symptom. Det egentliga problemet är det spermahinksindustriella mediekomplexet som upphöjer popstjärnor till nivån av filosofer och forskare. När de egentligen bara är bra på att sjunga, inte tänka. Massmedia kan höja upp någon till en samhällskritisk expert med något viktigt att säga när deras tankar om samhället är så ytliga att du som bäst når intelligensnivån av en 40 som nyss gjort slut med sin pojkvän. Alltså killar är så dumma i huvudet. Det är verkligen typexemplet på att människor faktiskt är efterblivna flockdjur. Vi imponeras så lätt av någon sociala status att vi automatiskt tillskriver dem en roll som speciell, vare sig de förtjänar den eller inte. Bara för att många känner till vem personen är så tror folk att personen sitter inne med mer erfarenhet och kunskap om världen. Men det visar ju också hur beroende vi är av massmedia för vår verklighetsuppfattning, då det är de som bestämmer vad eller vilka som ska höjas upp. Och det är ju lite obehagligt med tanke på att media drivs av människor, så därav lämnar vi vår verklighetsuppfattning i händerna på andra människor. Lösningen därför är att ta tillbaka vår verklighetsuppfattning. Jag är trött på att se kändisar få något slags tolkningsföreträde som upplysta samhällskritiker. 47 kända svenskar i protest mot regeringens nya flyktingpolitik. Vem fan bryr sig om hur många det är som känner till deras namn? De är inte nationalekonomer med speciell kunskap om hur massinvandring påverkar ett samhälle. De är rika människor som bor i fina områden långt bort från invandrare. Du hade inte kunnat hitta sämre människor att tillfråga om detta. Det riktiga problemet egentligen är konsumtionssamhällets kändisdyrkan. Och jag ser det också som ett problem att folk är så jävla värdelösa att de köper skiten. Det är väldigt många som har bett mig göra en video om Sara Larsson. Vissa menar att jag borde ta upp problematiken kring att Sara Larsson har en stor röst i samhället. En stor röst i samhället som påverkar unga tjejer till radikalfeministiska åsikter. För det första, om hon nu har så extremt mycket inflytande så borde folk verkligen göra något bättre än att skicka henne våldtäktshot och skriva att hon borde dö. Det fungerar knappast som motargument när hon säger att män är dumma i huvudet. Påminner mig om när någon kritiserar islam och så dyker upp muslimer som säger att de ska slå ihjäl den personen. För att islam är ju en fredlig religion. För det andra, om folk nu är så lättpåverkade att de följer precis vem som helst och ändrar sina åsikter efter den personen, bara denne lyckas bli en känd popstjärna, så förtjänar vi en ny förintelse. Problemet är inte Sara Larsson, problemet är att människor är får. Men istället för att fokusera på den egentliga problematiken, vilket är den fundamentala ytligheten i vår vardag och människans generella brist på eget tänkande, istället för att fokusera på de sakerna så fokuserar ni på vem fåren följer. Så enligt er är det alltså helt okej att människor är helt jävla hjärndörda så länge de blint följer någon som har åsikter som du personligen tycker om. Lösningen på det här problemet är alltså att vi behöver en ny Hitler.
som är lite mer öppensinnad. Istället för att begränsa sig till smutsiga etniciteter, så borde den här nya furen, jag, helst inte ha några begränsningar överhuvudtaget. Och bara liksom rikta in sig på smutsiga sinnen. Och tror inte att du skulle komma undan heller. Ni kan också boka mig till födelsedagskalas för era barn. Ring det numret. Jag har själv fått höra att jag korrumperar människor med mina smutsiga rasistiska åsikter. Så problemet vissa av mina följare har med henne är samma problem som andra människor har med mig. Det vill säga att man tydligen förstör hela samhället när man står upp för vad man tycker. Och då inser man att ja, det är ett ganska jävla löjligt problem. Och här är det sjukaste av allt. Förstår inte ni hur media fungerar? Att skriva något elakt till Sara Larsson är som att hata McDonalds, men ändå gå in på deras restaurang och beställa 10 hamburgare. Fattar inte ni hur marknadsföring fungerar? Varför hjälper ni dem skapa ett offer som kan mjölkas? För att sälja både skivor och ideologi. Lösningen på den själomstörtande ytligheten vi påtvingas varje dag är att bli en cancer i samhällets kropp. Lita inte på någon politiker, lärare, journalist eller maktfigur i övrigt. Eftersom samhället är ytligt ska du vara motsatsen till ytlig, för då vet du att du är på väg åt rätt håll. När de säger åt dig att konsumera bör du istället reflektera. Eftersom de vill att du ska ägna ditt liv åt materiella ägodelar bör du istället ägna dig åt upplevelser och dygder. Finns det något du inte får kritisera ska du leka djävulens advokat, och eftersom en bred social krets där man passar in med allihopa anses vara framgång ska du istället lära dig att tycka om att vara ensam. Man vinner mycket på det i längden, och det är väldigt utvecklande för både karaktär och sinne. Kort och gott, sluta tro på de saker som inte tror på dig, och låt din blotta existens vara det som förstör substanslösheten som omringar dig.